Buto är en japansk dans- och teaterform. Och vad vi gör här är skandinavisk buto. Det är ny koreografi, specialt koreograferad till den här operan. Och vad jag har jobbat med är att jag har plockat upp kvaliteter och essenser från musiken och regin för att skapa ett rum för scenerna. Där jag tar in buto som jobbar med naturelement. Det kan vara blixt, det kan vara guldpartiklar, det kan vara ljus, det kan vara mörker. Vridningskraften i trädet, en benhög som ramlar ihop. I buton finns en absurditet och det finns olika kvaliteter från vackert till groteska. Där man också kan hitta paralleller till just de här medeltida uttrycken.